Hurra broder, komeasti vetty! Ollut minkälainen info, mutta Herlevin porukasta tuo voi olla sekin. Machine Service, Kronoby och Työkalo S. Kokkola. Och så har vi Kockverkstad, Råtan, Pedersören Eidens Handelsbank, Country Tök, D. Sjölin Service, Aurix, Machine Tjänst Miller, firma M. Wester och Wester Entreprenad. Office Operausasset. Oi. Stort tack till sponsorerna som möjliggör det här tillställningen.